Hur är det att vara målvakt utomhus? Jo, alltså det är kul, men man måste liksom vara beredd hela tiden. Man kan inte stå och sova precis, för det kan komma skott när som helst. Vad är den stora skillnaden jämfört med att spela inne då? Man kan göra mål. Ja, men hur är det med förutsättningarna med väder och vind? Ja, det är ju vinden. Jag är ju så bollarna kan ju flyga lite hur som helst. Så det kan ju komma rakt mot dig, så kan det helt plötsligt bara sticka åt andra hållet. Så det är lite surt ibland om man släpper in en sån ju. Kan man göra på något speciellt sätt för att motverka liksom och rädda de här bollarna? Nej, det är väl bara reflexer antagligen. Hur är det att vara här och spela i Ängelholm då? Jag tycker det är jättekul. Alltså, det är sjukt härligt att bara vara här. Man känner ju många sina, så man får ju träffa många kompisar som man kanske inte träffar i vanliga fall. Och det är ju inte lika seriöst som en vanlig match själv, så det är okej. Och man har ju riktigt kul bara. Vad säger du om stämningen? Jag tycker den är jättehärlig. Hur länge har du spelat innebandy? 5 år tror jag det är nu. Och hur mycket satsar du? Det ska gå långt. Landslaget. Varför blev du just målvakt och denna speciella position? Jag blev faktiskt tvingad att stå i mål en gång. Och sen så tyckte jag det var kul, så jag stannade.